Då ska vi ner till Andreas till Båstad igen, och nu är det matmarknad som gäller, eller hur var det? Ja, precis. Jag står här just nu och testar lite lokala bigarråer som nyligen har mognat och fungerar alldeles utmärkt. Vi står i en härlig lokal som är lite tillfällig men som bjuder på i princip det mesta som finns i trakten att bjuda på. Vi ska bekanta oss närmare med den här matmarknaden. Ja, i denna temporära matmarknad så finns det bröd, det finns safter, sylt, det finns... Det finns massor med grönsaker här. Det finns massor med grönsaker. Ja. Lars Henningsson, vad är detta för något? Vi jobbar ett gäng som har startat ett bolag som heter Rimbåster. Här finns ju massor med härliga producenter som odlar saker och ting på denna vackra halvö. Och även i hela Skåne. Och förr i tiden så var det så att potatisen skulle kosta 25 öre kilo. Och det fick inte kosta mera. Och det var en liten del av måltiden. Idag har man med hjärta och känsla skapat något helt annat. Utav så mycket produkter. Och hjärtat har ju då gjort att, och innovationskraften, att vi har en flora av fantastiska produkter. Vi vill skapa en plats där vi kan presentera dessa produkter. Som enskild odlare och vidareförädlar sina produkter så har de inte möjlighet att göra det. Utan vi hjälper till att skapa detta. Och det har vi gjort här, och det fanns alldeles utmärkt en sån här vecka i vår stad. Det är mycket folk och de får chans att visa upp sig. Så det här är saluhall nu. Ja, du är inte ensam om att tycka att det här är bra. Linné gav ju ett positivt omdöme för ganska många år sedan. Ja, gjorde han. Om bygden. Jag var ute, jag hade ett gästspel med Werner Fögli och vi bilade runt på halvön här. Han och hans underbara hustru. Och när vi hade kört runt och kom fram till mitt hotell så säger Werner: Lars, Linné var här för flera hundra år sedan. I hans bok står att Bjärhalvön är otroligt frodig och full av härliga grönsaker och odlingsplatser och fruktträd. Men varför ligger allting på marken? Och då sa han: Lars, det måste bli ditt mission att se till att ta och vända på detta. Och det sitter ju kvar naturligtvis, så det är något som jag kommer jobba väldigt, väldigt hårt för att förverkliga det som han går med. Har du gjort i detta då? Bröd har vi här borta, frukt och grönsaker. Tommy och Jens står och smakar på lite... Ja, vadå? Ja. Supergod lakris. Så där, ja. Som en kille har börjat göra i Ramlösa. Ekologisk lakris. Saltlakris. Dofta. Ja, men, man ska dofta på mat. Det man glömmer oftast det, men det är oftast härliga grejer liksom. Får man smaka också, eller? Ja, man får smaka, men man måste först dofta. Ja. Det är som på vin liksom. Ja. Det är en del av upplevelsen. Och sen så har jag hittat ett härligt bröd. En kavring. Som är ju bara supervacker, men det är också ett bra exempel på en sån här bagerikock som inte är jättelitet och inte heller jättestort och levererar till matbutiker. Så att man behöver inte bara gå på såna här fina liksom salahallar och handlar, utan man kan få tag i det i vanliga butiker. Där tror jag det finns ett vanligt problem. Alltså, ibland kan man vara lite så här skeptisk i matbutiken när man inte ser de här stora kända varumärkena. Vad är det där för någonting? Men man ska prova sånt i de här små eldsjälarna. Just det. Och då... Jag har tomater. Tomater istället. Det är så, jag lagar mat för barn idag. Då är det någonting man gillar, eller jag gillade som barn i alla fall, var tomat. Det enda problemet var att jag blev väldigt röd om kinderna när jag åt det. Men och det är här problem. Har vi Vikens tomater som är helt fantastiska. Det varumärket är väldigt känt. Det har vi liksom, det finns ju överallt i Sverige. Man pratar Viken tomater. Ett begrepp egentligen i tomatbranschen. Och då är det ganska roligt. Jag har fått lära mig nu att det finns liksom 80 olika sorters tomater har man på sina odlingar. Vilket är... helt otroligt. Egentligen så pratar vi om att jag ska köpa tomater. Mm. Vi har kommit till den nivån vi pratar att vi ska köpa små eller vi ska köpa stora. Sen finns det olika färger och former och så vidare. Ja, fantastiskt. Sebrino. Det roliga med mat är också, och tomater, är så här, det finns ju så många olika karaktärer på tomat. Det är så här, det finns mosiga, det finns syrliga, det finns söta, det finns... Ja, en variabel som är helt oändlig, och egentligen så använder vi kör i några tomater, men man kanske skulle använda dem till olika sätt. Precis som med potatis finns det mjöliga och det finns fasta sorter som lämpar sig bättre till det ena eller andra.
Det kan man tänka på. Nu är vi inte där än, men det är roligt om det kommer att vi börjar använda tomat på rätt sätt. Råvarorna är bra för Båstad. Verkligen. Bra grejer. Tennisen är viktig för Båstad. Hur? Jag ger dem den här, för den här tycker jag är spännande, svartkålen som har kommit. Ja. Hör, vilken betydelse har den här tennisveckan för Båstad? Det är synonymt för många. Ja, det är det. Det har ju naturligtvis skapat ett starkt, hela Båstad har blivit ett starkt med varumärke på grund av tennisen. Tennisen har funnits här länge. Vi har ju då en vecka som blir en mediaplats. Det blir en idrottsplats och det blir naturligtvis även en festplats. Det har ju starkt varumärket. Och det är ju lättare att driva hotell här i Båstad än kanske på andra orter där vi inte har anläggningar och tävlingar på det sättet. Så det är en stor del utav året naturligtvis. Och nu är det stort intresse igen. Det var en lite dipp ett tag där, men nu är det tillbaka. I början på 90-talet var det en stor dipp, men med många kreativa människor och hårt arbete så har vi byggt upp detta igen. Hotellet har naturligtvis gjort sin del när vi byggde ut det. Tack så mycket Lars för att vi fick titta in i den här fina matmarknaden. Det är råvaror härifrån som vi ska använda oss av när vi fortsätter att laga mat med Tommy och Jens om en stund.